har installerat en server. Den snurrar, den fungerar. Hej och hopp. Men kan vi sova gott? Förhoppningsvis inte. I alla fall inte om servern är av den typen som du vill använda dig av för att låta människor på internet kunna kommunicera med dig. Det du vill göra är att lägga på lite flera saker för att helt enkelt säkra upp din installerade servertjänst. Första frågan att ställa sig är ju naturligtvis, kan en server vara säker? På den frågan skulle jag faktiskt säga nej, det går inte. Så länge strömsladden och nätverksladden sitter i nätverket och saker och ting fungerar så går det inte att göra ett säkert system. Man kan inte ha en säker server. Alla servrar innebär en risk. Det vi vill åstadkomma är ju att låta risken vara så liten som möjligt. Vad det gäller datasäkerhet så brukar man ofta använda ett begrepp som heter computationally safe. Vad innebär då computationally safe? Jo, om det tar längre tid att attackera maskinen än informationen på maskinen är giltig, då är den computationally safe. Exempelvis om jag har en server och på servern lägger jag tentan som klassen kommer att få om en vecka. Om jag vet om att det tar 2 veckor att knäcka krypteringen, då kan jag sova lugnt. Då är det computationally safe. Andra fallet som kan uppnås när vi är computationally safe är om värdet, alltså kostnaden, om kostnaden för att attackera servern överstiger kostnaden eller överstiger värdet på det vi vill skydda, då är vi också computationally safe. Låt oss säga att du låser din cykel med ett hänglås. Cykeln kostar 1000 kronor och för att bryta upp hänglåset så behöver du köpa en maskin som kostar 2000. Då övergår ju kostnaden, värdet och då kan vi också säga att vi är computationally safe. Det vi vill åstadkomma med att göra en server säker är att försvåra att saker och ting blir attackerade. En väldigt bra sak att ha med sig när man ska skydda en server är att den absoluta majoriteten av attacker mot servrar är automatiserade. Det är normalt sett inte en människa som vill komma åt just din server. Normalt sett så är det ett skript, en programvara som attackerar IP-adress 1, IP-adress 2, IP-adress 3 och så vidare tills dess att hela IP-spannet är uttömt. Då testar den med någon annan attack på IP-adress nummer 1, nummer 2, nummer 3 och så vidare. Den absoluta majoriteten av attacker är automatiserade. Om någon specifikt vill attackera just din server med exempelvis just den där tjänsten i precis den där versionen. Om någon är både rik och kompetent är det ohyggligt svårt att skydda sig mot sådana riktade attacker. Det handlar om i datasäkerhetssvängen är för det absolut mesta att försvåra för en attackerare. Säkra datorsystem finns inte. När vi ska säkra upp en server så vad är det för någonting som vi ska säkra upp då? För att svara på den här frågan så bör vi nog egentligen inte fråga oss själva. Egentligen bör vi nog fråga en person som skulle vilja attackera oss. Om vi funderar ut vem som skulle vilja attackera oss så kan vi sätta oss i de skorna. Och i de skorna så kan vi komma på sätt att attackera helt enkelt. Varje öppen port i brandväggen, varje tjänst som körs är en ingång som kan vara mer eller mindre krånglig att komma åt tjänsten med.
Ju färre tjänster vi har igång och desto bättre vi hanterar tjänsterna som vi kör, desto mindre är risken att vi blir attackerade. Varje tjänst som körs är en möjlig ingång. Jag brukar oftast tänka som så när jag ska säkra system att jag låser ner allt så att ingenting funkar. Allting är låst och funkar inte. Sedan väntar jag på att telefonen ska ringa. Det brukar ta en sekund ungefär. Då säger någon att jag kan inte komma åt mina lagrade filer. Just det, tänker jag. Och så öppnar jag möjligheten för den personen att komma åt filservern. Jag väntar 5 sekunder till och får ett nytt samtal. Jag kan inte mejla. Okej, då öppnar vi mejlmöjligheten för ett visst antal personer. Sen kanske det tar flera minuter förrän någon ringer och säger: folk säger att de inte kan surfa till våran webbsida. Tack, då öppnar vi den porten också. Så vi utgår ifrån att allting är nedlåst och man kan inte göra någonting. Och sen allt eftersom folk säger vad de vill kunna komma åt så öppnar vi de sakerna. För att veta om ens system är säkert så finns det konsulter, så kallade white hats, som enbart arbetar med det här. Det enda de gör på dagarna är att attackera system som de har fått i uppdrag att attackera och sedan rapportera hur det gick och vilka sätt man kom in på. Det här är ett mycket, mycket bra sätt. För om man kommer dit så kan man spara lite pengar genom att försöka att attackera sig själv. Det finns en Linux-distribution som heter Kali Linux. Och den här Kali innehåller alla attackmöjligheter som du kan tänkas behöva för att attackera i princip vad som helst. Kali Linux är en specialdistribution gjord för att användas av säkerhetsspecialister som ska attackera någonting. Det är den absoluta nummer ett programvaran bland just säkerhetsspecialister. Några saker som vi kan använda oss av för att göra livet lite trevligare att leva är att installera ett par programvaror på våran server. Vi börjar med programvaran RK Hunter som står för Rootkit Hunter. Ett ganska vanligt sätt att bli attackerad är att en attackerare, när den väl har kommit in på datorn, ersätter vissa viktiga systemfiler med hackade versioner av systemfilerna. Det som händer är att vi har ett Linux-system och vissa av filerna, de viktiga filerna, har blivit ersatta med hackade programvaruversioner. Och från den punkten spelar det ingen roll vad vi gör med brandväggen, därför att programvaran som ligger där bakom är attackerad och infekterad. Det Rootkit Hunter gör är att den tittar igenom din dator, vilka filer har du, jämför filen som finns på din server med filer som finns listade i en stor databas tillhörande RK Hunter. Om det stämmer överens så är allt frid och fröjd. Men om din fil som du har på din server har blivit ersatt av något fulprogram så kommer Rootkit Hunter att skrika till. De flesta rootkits kommer dessutom att vilja skapa lite mappar här och var på datorn för att lagra sig självt i. Rootkit Hunter ser även till att leta efter sådana mappar för att eventuellt ge möjligheten att kunna skrika till om att det nog är någonting som är fel på den här. Nästa viktiga grej att komma ihåg är att de flesta servrarna har öppen SSH-access till sig. Man får lov att accessa servern med SSH av den enkla anledningen att det är det enda sättet att kunna administrera sin server. Det som vi gör är att vi säger apt-install SSH för att kunna installera SSH-servern, det säkra sättet att kunna administrera sin maskin på. I filen /etc/ssh/sshd/config där kan vi hitta all konfiguration vad det gäller våran blanka, nya, fina SSH-server. Så det är i den filen vi ska kolla efter förändringar och konfigurera helt enkelt i.
Vi har ju pratat lite grann om IP-tables och tänkte vi skulle se ett exempel på hur en regellista för just IP-tables kan tänkas se ut. Vi börjar med att sätta policies. Minus P står för policy. Vi sätter policy för inputkedjan, för forwardkedjan och för outputkedjan. Vi sätter policyn till drop, det vill säga med enbart de här tre raderna låser vi ner allt. Oavsett om trafik är inkommande eller utgående så kommer vi att droppa paketet. Ingenting kommer varken in eller ut ur den här maskinen. Det här är ett jättebra sätt att börja med. Vi låser ner allt. Sen fortsätter vi och lägger till lite fler regler. Den nästkommande regel som vi lägger till är att den är lite krångligare. Vi lägger till en regel i inputkedjan. Den ska gälla protokollet TCP. Sen har vi ett utropstecken eller icke. Om paketet icke har en flagga som heter synsatt och dessutom befinner sig i statet new, så ska vi droppa det. Vad betyder det där då? Alla TCP-sessioner som är nya kommer att innehålla en flagga i det första TCP-paketet som heter syn. Det betyder att jag vill prata med dig. Om nya paket inte har den här synflaggan satt, då vill vi droppa paketet. Nu kommer vi till saker som vi faktiskt tillåter på vårt nätverk. Vi lägger till en regel i den utgående kedjan. Vi hade ju inkommande trafik och utgående trafik. Jag lägger till två regler för utgående trafik. Om det är TCP-trafik som vill till port nummer 80 eller till port nummer 443, så ska vi hoppa till regeln accept. Vad betyder det där då? Jo, vi lägger två stycken regler. De här reglerna lägger vi på den utgående kedjan, alltså trafik som går från datorn och ut på internet exempelvis. Om trafik vill ut till port nummer 80, det vill säga den vanliga webbporten, eller till port nummer 443, det vill säga den här HTTPS-porten, då tillåter vi det. Som vi förstår av de här reglerna så är det den, eftersom det inte står några fler output-regler här, så den här servern får enbart lov att kommunicera med utsidan med hjälp av port nummer 80 och port nummer 443. Jag får exempelvis inte skicka mail ifrån den här maskinen eftersom mail använder en annan port. Jag lägger på lite fler bra att ha-regler. Minus A input, minus M state. Den där regeln säger att om ett inkommande paket befinner sig i statet antingen established eller related, så hoppar vi till regeln accept. Vad betyder det där då? För att inte behöva kontrollera alla paket alla gånger i en TCP-session som kan innehålla tusentals stycken uppkopplingar. För att inte det ska behöva hända, för att vi inte ska behöva kontrollera samma sak flera gånger, så tittar vi på paketet och om paketet redan har blivit godkänt, är det godkänt även den här gången. Låt oss säga att ni går in på Systembolaget och visar upp er legitimation och köper en alkoholfri öl. Sen går ni ut och sen kommer ni in igen. Det är ingen annan i butiken. Ni kommer in efter en minut. Kassörskan eller kassören vill ju knappast behöva titta på din legitimation igen, eftersom du vart så att säga kontrollerad och okejad alldeles nyss. Så du är då en, vad ska vi kalla det, en känd kund. Och du kan helt enkelt köpa med din alkoholfria öl utan att behöva visa någon legitimation. Så den där regeln säger helt enkelt att om du redan är känd så kan du komma tillbaka. Nästkommande fyra regler sätter upp
att om det finns inkommande trafik som ska till porten 22, det vill säga SSH, som är nya och antingen kommer ifrån, och nu har vi en liten specialare här, minus S betyder source, alltså vilken är källan, varifrån kommer paketet. Om paketet kommer ifrån nätverket som heter 193.10.något.något så kommer vi att hoppa till accept-kedjan. Nästa rad, om paketet kommer ifrån 192.168.1-nätet, någon dator på det nätet, då hoppar vi också till accept-kedjan. Det vill säga, vi tillåter inkommande SSH-anslutningar ifrån de här två stycken nätverken. De två sista reglerna släpper in trafik på port nummer 80 och på port nummer 443. Det är helt sonika våra två stycken webbportar som vi tillåter där. Så på det sättet gör vi helt enkelt för att skriva regler som tillåter trafik med hjälp av IP-tables. Vi har en konfigurationsfil och ser till att när datorn startar läser vi in den här konfigurationsfilen för att tillämpa våra regler. Om vi inte läser in filen så kommer naturligtvis inte trafiken att kunna tas något beslut på. En nyinstallerad brandvägg har alla tre policies för alla tre kedjorna satta till accept. Så en nyinstallerad brandvägg kommer alltid att tillåta allting. Som vi såg i exemplet, det första man gör på en brandvägg är att stänga ner alla. Vi sätter dropp på alla kedjor och sedan öppnar vi för de delarna som vi faktiskt vill släppa in på nätverket. Nästa programvara vi kan använda för att säkra upp vårt nätverk heter Fail to Ban. Fail to Ban är ett program som helt sonika gör som så att det ligger konstant och letar i loggfilerna. Om du exempelvis slår på Fail to Bans Apache-modul så kommer Fail to Ban att ligga som en hök och kontrollera vad som händer i Apache-loggfilerna. Om till exempel det skrivs i loggfilen om du vill surfa till en adress som inte finns eller vill hämta någon fil som inte finns eller vill ge kommandon till någonting som finns på din server, då kommer antagligen Fail to Ban att säga att det där ser lite märkligt ut. Då händer det något. Fail to Ban kollar i loggfiler och gör actions. Den action som Fail to Ban gör är att den lägger till regler i brandväggen. Utan att jag som användare har skrivit en regel för att blockera någon från att använda exempelvis webbservern, så kommer Fail to Ban att göra det automatiskt åt mig. Så fort den upptäcker något felaktigt i en loggfil, något felaktigt inloggningsförsök eller liknande, så kommer Fail to Ban att skriva till en regel med IP-tables i min brandvägg för att på det sättet blockera den här konstiga trafiken. När ni använder Fail to Ban så kommer ni att märka att Fail to Ban skriver väldigt mycket regler i min IP-tables, min regellista för tillåten trafik. Om man hamrar på en server och försöker komma in med massa olika lösenord som användaren admin exempelvis, så kommer Fail to Ban att upptäcka det ganska så snart och helt enkelt blockera den här källadressen för att kommunicera med mig. Fail to Ban konfigurerar det i etc Fail to Ban och där finns en fil som heter jail.conf. Fail to Ban fungerar nämligen på det sättet att den skapar en drös olika fängelser beroende på vad det är för någonting du vill använda dig av. Så, dags att göra någonting roligt och jag tänkte att vi skulle ta och testa två stycken programvaror. Vi ska testa dels Fail to Ban för att automatiskt säkra upp saker
Och vi ska dessutom testa på Rootkit Hunter för att leta efter eventuella rootkits på datorn. Nu kör vi!